Han har inte varit här inne och lutat kistan eller vad? Nej. Kistan. Hej. Jag kör hårt, Charles. Nej, men jag tror allt det. Det finns en på baksidan. Men det är någon här. Där nere. Och här precis vid mig. Ja. Han är taggad två gånger. Tre. Alltså, blommen är underbar. Snyggt. Hans polare var här nere med, tror jag. Fille, Jaws tänker jag Sveriges mästarinna. Say what now? Yeah, you are. Ja, jag sköt han mellan benen. Där uppe. Okej, någon annan. En till som skjuter på mig. Från retail typ. Mm, jag tar den. Okej, jag har inte övat upp sniper än. Du fick han där. Kommer folk relativt close med. Ja, jag måste ta kikaren här först. Gör det. Så taggar han mig, skämt och sol. En uppe vid den blå. Elstolpen typ. Han är inne hos mig. Han är taggad. En knocka. Den, hans polare sitter kvar. Det är folk bakom oss också, northeast. Han kommer på mig. He what? Jag fick han. Tyst nu. En kom över mig igen. Sluta nu. Jag är taggad för 4. Åh, han är på mig. Akta bakom, blir det folk som skjuter från berget där vi kommer. Nej, ja. Jag fick han här inne. Okej, de skjuter därifrån. Jag har hoverboard. Han lämnade sin polare. Nej, hur var det miss? En knocka där uppe. Yes, boy. Han är taggad åt 6, han är downad. Ja, nice. Han dog där. Hans polare kommer nu. Eller? Nej, det är inte hans polare som kommer. Nähä, du. Det är fler där nere. Okej, så akta upp er från mig nu då. Den är nere. Woho, baby! Åh, oh, där var någon. Det var inte jag. Va? Nej, han kommer här. Okej, okay, downad. Okay, uppe på berget. Taggar 150. Död. Ja. Jäklar vad vi manglar, broder. Men han är, ja, men han har förbordet säkert dit då. Ja, nu uppe på berget, ja, typ. Ja, det har vi har varit efter typ hela tiden. Bara kommer en massa nya lag hela tiden. Nu kommer han. Någon ja, över mig. Fortsätt störa bara. Ja då. Det kommer någon på mig med. Shit.
Jag har 26 hoppet. Han är över dig i trädet. Han hoppar ner. Ja, jag vet. Ta han är låg alltså. Jag fick han. Alltså. Boom boys. Han kommer på mig. Family friendly. Jag trodde jäklar du fick han när han dök. Ja, jag trodde det med. Det ser ut som han bara föll på honom. Det var ett sjukt nöjd om jag fick honom. Är någon nära mig? Över mig? Han flög i vägen. Gazen flög iväg. Han har ingen kyl. Åh, han är vit igen. Eller ja, vit igen. Det var han ju redan. Jag tror han skulle. Han är vit igen. Jag tror han parkerar där bakom. Precis. Han är på trädet där borta. Där ja. HS är död. En till här vid mig. På Gazern. Han löper till där vi började i princip. Taggar han två gånger. Är du med på att springa på honom? Ja, jag är på väg ner mot honom. Då folk där borta med, men då tar vi sen. Skull. Vi är innanför, han är här någonstans. Han är inne i byggnaden. Vilken byggnad? Denna jag är på. Okej. Okay. Då var det inte han som jag får springa hitåt. Ja, fick han. Bra. Jag kommer mot dig igen. Det kommer någon halv på där. Jag hör han. Ja, det är kul att det går att bygga här. Taggad 110, död. Bra. Let's go Nino! Nu har vi detta. Det kommer någon med glider. Jag hör det. Jag har minis igen. Låt dig hila lite bara. Vad gör du? Okej, någon landar över. Kommer den på oss? Han är ju en jävla gud på att bygga alltså. Gudan på bygga. Jag fick honom också! Bra! Fuck, let's go! Här uppe. Någon måste vara här nere. Här ja. Två nästan knockade till. Jag har 25 avkostat. Det kan vi lösa sen. Nej, han snodde båda mina kills. Get the f*** out of here. De var så jäkla låga båda två. Vem snodde dina kills? De uppe på berget. Bakom oss? Nej, jag tror det var de där uppe. Här får du AS. Thank you. Oh, nu jävla. Ja, de är över oss. De launchpadar. Vid mig. Död. Han, den jäkeln, snodde två kills av mig. Det är en snubbe kvar. Mm, han är där uppe va? Han bör ju vara det eller? Let's go! Vilket game! Stressa lite där vi. Ja, under mig, där nere. Han dödade mig. Du har detta, bror. Fan att han sätter snipen. Där typ under dig någonstans. SMG:n bro. Nej. Ja då. Så ja. Jävla bra game. 22 frallor tillsammans, bror. Så det är helt sjukt ju.
Du hade 4. Bra jobbat, Nino. Yay! Kan vi få inte hype i chattarna, eller? Det enda Jumbo skriver är att jag vill inte skriva något, men sa Nino att han hade 25 skott och jag hade 1000. Alltså, gud.